Hej, Pelle Holmberg här. Bor nu numera nere i Schweiz, här i Backa Schweiz. Och har ju jobbat i 3 år i Blekinge, gick jag skola hockey. Och 2015 så tilldelades jag ett fantastiskt trevligt pris som årets tränare i Blekinge. Jag är väldigt glad för och uppskattar det otroligt mycket. Nu har tiden gått lite grann och jag vet att nu i Blekinge så stundas det en ny idrottsgala. Och nya människor ska utses som har gjort bra saker inom idrotten. Så min fråga till dig är, vem vill du nominera till årets tränare i Blekinge-sporten?